Nu är det dags för att göra en liten cirkelduk med mönstersamma. Jag har klippt ut en bit, en fyrkant i grönt. På baksidan så har jag strukit fast plisselin för att få tyget att bli lite stadigare. Jag har bytt pressafot till B, för där är det en urgröpning på baksidan. Så att mönstersammarna får plats och det syr lite bättre. Och sen har jag satt fast ett häftstift. Så att mitten på tyget går fästa mitt på häftstiftet. Jag har tagit silvertejp och satt fast den här häftstiftet med. Sen ska jag börja med att sy i kanten här. En mönstersöm som heter 1:33 uppe i locket på våra symaskiner. Det är en kant som blir så här. Som jag tänker sy runt. Det som är viktigt när man syr den här är att man kommer ihåg att spegelvända sömmen. Så att man får de här böjarna utåt. Annars får man böjarna inåt. Och det gör man på en knapp borta vid displayen. Men jag vet inte om jag kan vrida det här så att ni ser den. Här ska vi se. Här borta, här finns en knapp. Där kan man spegelvända sömmen. Och jag vill ha den böjd neråt sådär. Då ska vi se. Då kör vi sådär. Nu har jag sänkt hastigheten. Och sen sänkt pressafoten. Så då trycker jag bara på start. Och så får jag vara med lite här och böja upp hörnet så att tyget glider bra här emellan. Och så syr vi runt hela kanten så här. Och nu har symaskinen kommit igång. Så nu tänker jag att jag kan öka speeden lite till. Skakar hela min kamera. Jag kanske får sänka den lite ändå. Men ni ser att det glider på och här kommer mina böjar. Och så fortsätter man så här hela vägen runt. När man har sytt hela vägen runt, då ska man klippa ut efter kanten på böjarna. Så då får man ta en sax och så får man noga klippa varenda böj hela vägen runt. Nu ska vi se. Nu tänker jag stanna där. Nu förstår ni att man syr hela vägen runt så här, va? Ja. Jag lyfter pressafoten här. Så ska jag visa hur man gör nästa söm. Drar man ut. Nu tycker jag att man egentligen ska byta tråd här. Så att man får många olika fina färger. Men jag tänker fortsätta med vit. Och nu hade jag häftstiftet sittandes där. Tar jag upp den här. Så. Och så flyttar jag den lite åt sidan. Så flyttar jag den närmare nålen. Tar jag och sätter fast den här i samma hål igen. Där. Så. Och så ser ni, då hamnar jag lite längre in. Nu får jag välja en ny söm här då. Och då tänker jag att jag vill ha stjärnor det här varvet. Så då måste jag ha meny 3. Och här meny 3 här uppe i locket. Ska vi vrida den här lite. Så. Här uppe i locket meny 3. Och så vill vi ha stjärnorna och stjärnorna här borta. Så då trycker vi på den knappen som är menyväljaren. Trycker vi på den. Så. Och så tar vi pilarna till meny 3. Trycker OK. Och så väljer jag söm 27. 2, 7. Det här är du. 27. Jag råkade välja meny 4. Då får vi göra en gång till. Så. Och så hoppar vi tillbaka dit. Och så tar vi 27 igen. Då blev det stjärnor. Och så tar vi tillbaka hit nu. Ska vi se. Och så startar jag. Och nu syr den här stjärnor här. Och det matar framåt och bakåt åt alla håll och kanter. Noga med att det inte syr så fort. Ni ser att de bucklade sig.
Då har vi sitt två mönstersömmar. Då har vi sitt stjärnor och kanten. Då är det bara att man flyttar häftstiftet igen. Och så väljer man en ny söm. Och igen. Så kan man se massor med fina sömmar här.